But I just wanted to ask you which way I ought to go. Well, that depends on where you want to get to. Oh, it really doesn't matter. As long as I... Then it really doesn't matter which way you want to get to. Not, you know, all drugs are good, some are great, you know, that's the point about it. I find you humans quite interesting, even though you are a worthless, greedy lot. Vi ska korsfästa vårt kött. Det är underbart med korrigering. Det är underbart med auktoritet. Det är underbart med gudomlig auktoritet. Åh, det är underbart. Jag vill säga Gud, vad skär av de här döda kvistarna på mig. Skär av dem, skär av dem. Jag vill inte kastas i ugnen. Hur ser Gud att du har ett rätt hjärta? Genom att du säger nej. Genom att du säger nej till lathet. Genom att du säger nej till uppror. Genom att du säger nej till självmedömkan. Yeah!
You murdered him. Never.